Efter månader av skräck misshandlades Lotta Rudholm till döds. Det var den 4 juni som den 33-årige Martin Jonsson bröt sig in i hennes lägenhet. Där misshandlades hon mycket svårt och sjukhuspersonal och polis har senare beskrivit skadorna som det värsta de sett. Det var Martin Jonsson som larmade polisen och de grep honom på platsen. Efter några dagar på sjukhus avled Lotta omgiven av sina anhöriga. Hon och Martin Jonsson hade tidigare haft en relation som varit kantad av skräck och våld, och i mordutredningen mot Jonsson så var Lottas egna anteckningar och bilder som hon tagit av sin blåslagna kropp en viktig del. Hon hade tidigare polisanmält honom för misshandel och när de först träffats var han villkorligt frigiven från ett fängelsestraff där han bland annat dömts för att ha misshandlat en tidigare flickvän. Han har tidigare dömts för en lång rad grova våldsbrott, bland annat mot flera tidigare flickvänner. Han har också dömts för att ha misshandlat en man så svårt att han senare avled. I augusti genomgick Martin Jonsson en stor rättspsykiatrisk undersökning och enligt utlåtandet från Rättsmedicinalverket led han inte av någon allvarlig psykisk störning vid tidpunkten för dödsmisshandeln. I september åtalades Martin Jonsson för mordet samt grov fridskränkning, förtal, narkotikabrott och dopingbrott. Han åtalades också för bland annat misshandel och olaga hot mot en annan kvinna som han har haft ett parallellt förhållande med. Och Den 25 oktober föll domen. Martin Jonsson dömdes till livstidsfängelse för mordet. och Enligt tingsrätten har Lotta Rudholm inte haft någon chans att försvara sig mot Martin, som vägt nästan dubbelt så mycket som henne. Tingsrätten ansåg bland annat att de grova våldsbrotten i Jonssons förflutna var ett skäl till varför han borde insett att våldet mot Lotta Rudholm var dödligt. Jonsson ville frias för mord och medgav vållande till annans död och ville få sitt straff tidsbestämt och förhandlingarna i hovrätten pågick i tre dagar. Och under torsdagen väntas alltså hovrättens dom mot Martin Jonsson.